och välkomna till Barnradio. Idag har vi sovstund och berättelsen idag är Blåvinge och hans vänner del 1. Det är en väldigt spännande historia, så håll i er. Det var en gång en pilot som hette Blåvinge. Han hade 3 meter långt skägg i alla dess färger. Han hade gigantiska händer och stora stövlar. Blåvinge och hans 2 vänner, Gultå och Vitara, befann sig på Blåvinges stan. Vitara upptäckte att deras hund Bast är borta. Bast är borta och vi måste hitta honom. Var kan han ha tagit vägen? Starta motorerna, Blåvinge. Jag skyndar mig. Vi ska nu hitta Bast. Efter att ha flygit en lång bit dög ett förfärligt åskväder upp. Åh nej, kolla åskvädret, Blåvinge. Akta! Jag tror vi måste söka skydd i den djupa skogen. Nej, vi måste hitta Bast. Fly genom åskvädret. Blåvinge fortsatte kursen mot åskvädret och flög igenom det. Det skakade och mullrade och det kunde inte se någonting. Ja, med säkerhetsbältena. Det här kan bli en skakig resa. Åskvädret blev bara värre och värre. Skynda dig, Bast! Får inte åka illa ut! Helt plötsligt slår blixten ner i planet. Och hela planet snurrar och ena vingen gick av. Vi störs av! När Blåvinge vaknade upp i cockpiten visste han inte var han var någonstans. När han tittade ut genom fönstret såg han att flygplanet hade landat i en gigantisk skog. Han gick ut i flygplanet och upptäckte att det hade kommit till Tredrotternas land. Hallå, är det någon här? Men ingen svarade. Vad hade hänt? Och var hade hans vänner tagit vägen? Fortsättning följer. Ja, och det var den spännande historien om Blåvinge och hans vänner del 1. Nästa del kommer snart här igen i samma kanal och samma tid. Det var allt för oss. Tack och hej. Lever för sig.